Jo, hej, vi pratade om igår att det var områden som bredvid boende som blev sämre. Eller värdet förändrades upp till 8 km. Så då har jag liksom gjort någonting så här som skapar olika färger och förflyttar sig i steg på 2 km från den här kurvan utåt då. Och det med det här. Och sen om vi går tillbaks hit så ser vi att det är två, varje rut är 1 km, så det är 2 km på varje så här. Och sen kan vi alltid ändra på de här. Så kan man lägga till fler punkter också. Så att då kan vi matcha de här områdena som vi hade på kartan. Men vi tar in en satellitkarta då. Så där är gruvan, det här är Hedemora och Garpenberg här, så att vi kan ta in, vi tar in det här området. Kanske som en liten, ja, så här. Det blir bra. Okej, då tar vi in det så. Nu har vi det här. Så går vi tillbaka hit. Och sen är det här det vi kommer se från kameran då. Så då kan vi lägga in det här i satellit här. Och sen kan vi alltid ändra på formen här på det här området som är tilltänkt för vindkraftverk då. Så. Och sen så kan vi. Så har vi en till objekt här. Så vi kan flytta. Och sen kan vi. Ja, det var inte riktigt det jag skulle göra. Okay. Precis, jag vill inte att de är länkade mellan varandra. Okej, okay, det som inte gör. Ja, då har vi ett till område här i alla fall. Så. Så, då har vi två områden. Och i det första Ripple 1, då ska vi bara välja den första här. Och sen så ska vi skapa en ny.
Så, nu blir det bra. Så, och sätter dit där. Okej, då tar vi och renderar allt det här. Just det, allt ska inte renderas. Ja, vi tar dem. Så går vi in i compositing här. Och sen så tar vi in satellit. Ripple 1. Någonting stämmer inte här. Och Ripple 2. Där har vi dem, okej. Får gå tillbaka till satellit då. Får se här. Där. Så då ska inte den renderas heller. Det är bara den. Så. Okej. Och jag tar den ner här. Så. Compositing. Då ska vi också duplicera den. Ytterligare ett fel. Okej. Ripple 2. Ska inte ha satellit. Så. Så, sen så lägger vi ihop de här med den här. Då är det här, ska inte vara dark mix. Där har vi någonting. Precis, det här är perfekt för då får vi en så på hälften här ska vara. Där. Och sen så den där kan jag cranka på. Så att det här, de här områden blir värre. Som är mellan två. Jag kan rendera lite större nu. Så. Så, det här är resultatet. Så att de här färgerna mixas i varandra. Så att här blir det liksom värre för allihopa. Liksom. Ja, jag hoppas att ni tycker att det här är givande.